tycker bara att det är så dammigt. Tack för min! Nej, hon har det på bakgrunden. Stå på mobilen! Okej, ska du säga hej till bloggen? Hej bloggen! Hej bloggen! Jag är fast. Hej morgon! Ska du inte säga till bloggen? Waiting! Oh, nej. Waiting? Nej. Dette var gøy. Ja, ja. Ja, ja. Fyllfest. Fyllfest. Ska du se här det? Ja, du tror inte cykeln. Se här det. Åh, att gå. Okej, nu då. Du tror inte på